Mitt namn är Jana Naser. Jag är 19 år, örebroare och årets Anders Walls stipendiat i ung företagsamhet. Jag har ett stort intresse för entreprenörskap och jag har faktiskt funderat på vad jag har fått det ifrån. Kanske har det att göra med att jag har tittat på mina föräldrar och det driv de hade när vi flydde från krigets Irak. Military has begun strikes. Mina föräldrar jobbade som journalister och på den tiden blev man en direkt måltavla för Al-Qaida. Jag har fått berättat att när jag var 4 år gammal så fick pappa hem ett brev, ett dödshot i form av en gevärskula. Pappa har berättat att med hjälp av FN så fick vi fly precis innan Al-Qaida kom till vårt hem. Resan var lång, men till slut så fick vi starta upp ett nytt liv här i Örebro. Och jag är säker på att det var räddningen för mig och min familj. I den svenska skolan så fick jag möjlighet att ge uttryck för min entreprenöriella lust genom att starta ett UF-företag. Idén till företaget kom under en tävling där vi fick i uppgift att hitta lösningar till FNs globala mål. Varje år spolades det upp 100 000-tals ton alger på våra stränder. Och eftersom turisterna inte gillar det så lägger vi ner en massa pengar och energi på att forsla bort det. Samtidigt som en bransch, då byggbranschen, behöver bli mer hållbara. I kontakt med marina forskare så fick jag reda på att fiskare på västkusten historiskt sett har använt alger i sina väggar. Och det visade sig vara både värmeisolerande och hållbart. Här har vi vår första prototyp. Det här är blåstång som vi har plockat från västkusten. Och så har vi packat det till en isoleringsskiva. Och den här är naturligt brandsäker och helt hållbar. Och just nu så kör vi faktiskt tester på den här laborativt och denna ska finnas på marknaden inom 1 år. Att jag nu fått Anders Walls stipendiet är enormt hedrande för mig och min familj. Hej, hej! Hej, mamma. Hej, jag saknar dig, mamma. Saknar er också. Jag är stolt och tacksam över att mina föräldrar gett mig möjligheten att leva ut mina drömmar. Jag hade inte varit något utan mina föräldrar och en dag hoppas jag kunna ge tillbaka till dem. Jana, du vet att jag är jättestolt över dig. Tack så mycket. Årets mottagare av Anders Walls stipendium för ung företagsamhet är Jana Naser.